Hej och välkomna till beachen i Romu här i Estland. Och den här videon, det blir en riktig resevideo. Vi ska ta oss först till Tallinn. Sen ska vi ta oss vidare från Tallinn till Stockholm. Så det blir en resa med någon lokalbuss. Om ni såg förra videon så var jag på ett fängelse här i Romu. Och nu är jag på en beach. Ja. Och här uppe har fångar arbetat förr i tiden. För inte så länge sedan. Kanske 10-15 år sedan. Lite mer, 15-20 år sedan kanske. För det finns ett fängelse där. Det kan ni kolla in på kanalen om ni missar förra videon. Men i denna videon så ska vi börja med att ta oss bort härifrån till Tallinn. Så häng med till Tallinn. Vidare till Stockholm. Viva la Stockholm! Välkomna tillbaka till Tallinn. Gick ju ganska smidigt. Tog en timme ungefär från rummet. Och nu så har jag fått checka ut från det 25 euros vandrarhemmet. Och jag ska ta mig till 20 kronors vandrarhem. För det är så här i Tallinn just nu i alla fall. Är det väldigt fullbokat. Så därför har jag bott 3 nätter på 3 olika ställen om man säger så. Första natten, om ni har sett videon, så när jag bor i en kapsel egentligen. Kapselhotell. Och så bodde jag i det här som jag gick ut ifrån precis. Och så nu ska jag till ett tredje vandrarhem. Och det sista vandrarhemmet på den här resan. Faktiskt. Så det är upp till bevis nu. Avslutar vi på topp eller avslutar vi på botten av vandrarhemsträsket. Men ja. Men mot det nya vandrarhemmet ligger i Gamla stan i Tallinn. Så det är fortfarande väldigt centralt. Det är samma kedja som det jag precis gick utifrån.
Ja, då har vi kört ett vandrarhem här nu till. Det blev faktiskt ganska bra vandrarhem. Där är mitt rum. Jag vet inte hur man ska sova. Men jag har inte testat, men har pratat, varit social igen. Men brasilianer igen, väldigt sociala brasilianare. Vi har pratat om resor såklart, mest resor. Och ja, vandrarhemmet är helt okej. Som sagt. Och nu tänkte jag köra sista middagen utomlands. För imorgon käkar jag väl kanske middag på båten. Eller så. Ja. Så vi går till sista middagen. Se vad vi hittar. God morgon! Jag har precis varit på toa. Och väldigt nice toa här. Jag ska säga. Jag ska visa rummet. Sen ska vi göra det sista i Tallinn. Vi ska gå till vi ska inte gå till ett museum, men jag ska visa er ett hotell innan vi avslutar videon. Det blir faktiskt, vi kommer till Stockholm i den här videon. Det får bli nästa video. Så häng med ut i vandrarhemslivet. Jag ska visa också en liten en härlig hörna också. Som är väldigt härlig att sitta vid. Det här vandrarhemmet var nog bättre än de andra. Det här var nog det bästa vandrarhemmet av de här som jag har bott på i Tallinn. Kan man sitta här och dricka sitt te om man har te. Men nu går vi vidare. Jag ska visa vart jag sovit idag. Sista vandrarhems sista sängen på den här resan som har varit ett vandrarhem. Ja, ser ni hotellet här uppe? Hotell Virro. Det är ett gammalt Sovjethotell. Under Sovjetunionen där de bara forsar in turister i det här hotellet och avlyssnar dem lite. Men det gör de kanske inte idag, det vet jag inte. Det ska finnas ett museum om historien om lite Sovjethistoria här. Det ska finnas någonstans i det hotellet. Men det har jag inte riktigt tid med idag. Jag har lite pressat schema. Men om ni är intresserad så ta er till Hotell Virro och och gå på något museum gällande den sovjetiska historien här i Tallinn. Och framförallt det hotellet då. Ett litet tips. Men nu så ska vi avsluta Tallinn med en mat. Mat. Vad tror ni det blir? Jag försökte faktiskt käka lokalmat, men de var så fruktansvärt otrevliga där så. Och jag ska skriva. Jag skriver här nere vad restaurangen heter som ni kanske ska undvika om ni är i Tallinn. Det var nog en riktig turistfälla, så jag smet iväg innan jag hann beställa. För de var, nej, jag får nog jobba lite på sin service-minded det här. Ja, men vi avslutar med någon maträtt. Förmodligen blir det ju ingen lokal maträtt
Om jag inte hittar något på vägen dit jag ska nu. Var ska jag nu tro? Ja, det vet vi inte. Men snart vet vi. Häng med! Ja, vi har kommit tillbaka till mitt favoritställe här i Tallinn faktiskt. Dels så finns det ett väldigt gott kebabbak just här borta som heter Bröder Kebab. Som jag käkade på för några videos sedan. Den var riktigt god. Hittar jag ingenting annat så avslutar vi nog faktiskt den här Estland-vistelsen med en kebab. Men nu har vi kommit till någon så här gammalt, ja, ett område som de har satt ny färg på, om man säger så. Det är väldigt mycket barer, restauranger här. Jag skulle verkligen rekommendera att ta er hit. Det ligger bortanför tågstationen i Tallinn. Så har ni vägarna förbi Tallinn, ta er hit. Kanske mer på kvällen. Men här kan man dricka öl, käka mat, alla möjliga olika rätter. De har någon thai-köpfräs här borta som inte är öppen. Här har de något mer tyskt, tror jag. Kanske inte så mycket estländsk mat. Men jag frågar ju en estlänning vad är typiskt estländskt matmässigt. Då säger han pizza. Mer eller mindre. Så jag käkar ju faktiskt en pizza i video. Så jag har faktiskt käkat en thailändsk, eller inte thailändsk, estländsk mat. Men vi får se vad vi hittar för mat här. Och även här vi kommer avsluta vår video. Så häng med om ni är nyfikna på sista maträtten i Estland blir. För sen så i nästa video åker vi färja. Då är det färjeliv. Som sagt. Skål! Mango mamma. Sista måltiden avklarad. Det blev en kycklingvåffla av något slag. Men nu så, ja, vad gör vi nu? Det är inte mycket kvar att göra. Båten går om några timmar. Som ni kommer att få se i nästa video. Men det var väldigt gott och väldigt bra. Här var det sjukt bra service. Jag vet inte knappt vad det hette, men jag vet inte vad det hette. Och väldigt nice. Skulle jag väldigt rekommendera komma hit. Fortfarande runt runt tågstationen någonstans. Ja. Men vi säger väl så. Så ses vi i nästa video. Så kör vi mot Stockholm på riktigt. Kanske till och med hinner till Göteborg i nästa video. Men ja. Jag tänker vi ses nästa gång. Ciao! Ist